Hej, välkommen till en ny video, mina vänner. Kameran var i laddning hela natten, men den laddade inte. Alltså den satt i, men liksom uttaget funkar inte. Så jag har inte så jättemycket batteri. Men jag ska försöka filma så mycket som möjligt. Och idag är det söndag och vi åker hem på tisdag. Så där är näst sista dagen. Alltså hela dagen eller vad man säger. Men nu ska jag bara byta om. Sen ska vi ta tuk-tuk eller gå till någon strand i alla fall. Det är inte där vi var igår på den där beachklubben, utan idag ska vi ligga på en annan strand på stranden. Så att ni vet, men vi ses sen. Så där, vi tog taxi till stranden. Nu ska vi gå ner för en trappa där borta och då är vi på stranden igen. Magnum, vi ligger på stranden. Jag köpte en isglass. Måste ju först veta var vi ska vara någonstans. Men vi vill inte vara med dem, så vi behöver inte vara det. Det verkar ju lite konstigt bara när vi ändå åkt hit. Ja, men det är ju... Jag fattar inte hur det är. Det är jävla bråttom för hela tiden. Vi är helt vansinniga på det. Jag vill inte kvälla mer nu. Jag ber om ursäkt. Vakten här då, så jävla koll. Jo, men det var ju inte ens rätt, det var inte rätt del av hotellet ens. Det var inte? Nej. Deras hotell är ju hela vägen bort dit. Där bor de. De bor i sådana där bunker också. Ja, det är goa va? Det är jag som har bestämt det här. För ingen av dig och mig vill ju verkligen ligga på stranden. Vi vill inte ligga på stranden enkelt. Vi kan inte ligga på stranden. Då kommer vi bränna upp oss här. Annars brukar man åka över hotellet i så fall, men så ligger här. Ja, det är bättre att ligga här. Det finns i alla fall skugga. Det är bättre att ligga här. Nej, det finns stranden. Det är bara att man inte kan ligga hela dagen, så nu ska vi bränna upp oss. Jo, jag håller på att redigera här nu, men jag tänkte bara säga att de som bråkade, utan han med blå badshorts längst till höger som jag filmade nu i slutet, det var han som stod och pratade hela tiden så här, ja men vad ska vi vara, ni vet han. Och det där var typ kvinnans son med gröna badshorts. De bråkade om någonting, jag vet inte riktigt vad. Men jag tyckte bara det var sjukt roligt, så jag filmade det i alla fall. Vi är på väg till hotellet nu. Och de hade ingen dusch här. Och det kliar som fan på hela kroppen, för det är så här, ja, starkt, eller vad man säger, saltvatten. Men vi är på väg till hotellet nu. Vi ska ta tuk-tuk dit. Vi ska gå hela stranden längst bort. Och där finns det så här tuk-tuks station eller vad fan man säger. Men jag filmar antingen i tuk-tuken eller när vi är på hotellet. Alltså de här, det är inte ens kex längre. De är så jävla mjuka. Jag har nyss duschat, nu ska vi till restaurangen och vi ska gå dit, mina vänner, vi ska gå dit. Men jag filmar när vi kommer dit istället. Förlåt att jag inte filmar så mycket idag. Ber om ursäkt. Vi ses snart, hejdå. Så, jag kör det gamla hederliga spelet Temple Run. Det är det enda spelet jag har som man inte behöver internet för. Och det är typ laggar här på restaurangen. Så jag fick nyss min Apple Juice. Och jag ska ta en cheeseburger. Den är så jävla god. En bomba, bomba, bomba. Nu ska vi gå. Goodbye, thank you. Jag filmar när vi kommer till rummet. Vi ska bara gå nu ändå. Vi är tillbaka på hotellet. Det var allt för den här videon, mina vänner. Glöm inte att gilla och prenumerera, så ses vi imorgon.